som det verkar nu så når vi ju inte upp till de här 4%. Och det är naturligtvis lite tråkigt kortsiktigt. Men samtidigt så har vi ju ökat väldigt mycket och vi kommer att komma in i många kommuner. Vi kommer att få partistöd, vi kommer att få valsedlar utdelade nästa gång. Och vi kommer ha tid att jobba jättemycket med alla de medlemmar som vi har. Vi är ett stort parti medlemsmässigt. Så vi tar sats igen för nästa gång.